just nu är naturen helt magisk. Gå ut i skogen och känn doften, känn luften, lyssna på fåglarna. Jorden levererar ett överflöd utan dess like. Naturen är överflöd. Den är helt gratis. Tillgänglig för alla som kan gå ut. Som en möjlighet att skapa ett annat liv. En annan känsla av rikedom, överflöd, glädje. Känn kraften från allt som växer och frodas. Utan att du behöver göra överhuvudtaget någonting. Du behöver inte ta hand om någonting. Du behöver bara njuta, titta, vara. En och annan mygga gillar också detta stället. En och annan mygga vill gärna ha lite mat från min kropp. Var det där vi skulle, Astrid? Ja, hit skulle vi visst. Gå ut och känn livet i ditt hjärta, i din själ. Känn glädje, hopp och kärlek. Önskar er alla en helt fantastisk dag. Kärlek från mig.